God morgon allihopa. Idag är det den 13 december. Det som vi brukar förknippa med Lucia, när ljuset ska komma in i vårat mörker. Det passar egentligen ganska bra av flera anledningar. Dagens tema handlar om, finns det något ljus i bostadsbyggandet? Men det är också så att just byggbranschen har ju drabbats av ett riktigt mörker med den olycka som vi hade i Sundbyberg i måndags. Någonting som vi alla är djupt berörda utav och där våra tankar verkligen går till de drabbade och deras familjer. Och alla ni som överhuvudtaget är arbetskamrater och finns i branschen. Idag behöver vi verkligen ha lite av ljus i oss. Den här tiden som vi har under det här webbinariet så finns det också ett annat ljus som vi söker efter. För att se om det finns någon som helst ljusning i bostadsbyggandet. Vi vet ju att människor i olika skeden av livet verkligen behöver en bostad. Just nu så ser det inte ut så. Och ändå vet vi att behovet är enormt stort. Både för den som vill ha sin första bostad. Eller inte minst i alla de industriinvesteringar som sker runt om i landet. Där människor ska kunna bo under tiden som det byggs. Eller vara de som blir de nyinflyttade för att kunna jobba vid alla dessa ställen. Så just bostadsfrågan är otroligt viktig. Och med mig här idag så har jag Fredrik Isaksson. Som kommer berätta lite grann dels om konjunkturen, hur det ser ut. Och framförallt Fredrik. Finns det någon ljusning på just bostadsbyggandet? Jag är ledsen Kattis, min första bild ger svar på den frågan. Jag tänkte berätta lite kortfattat om vad vi ser framför oss i vår senaste konjunkturbedömning. Och rubriken för den är just ingen ljusning för bostadsbyggandet. Vad beror det här på? Ja, vi har ju en omvärld runt omkring att ta hänsyn till och det som har präglat den det senaste året är ju en väldigt snabb stigande inflation som vi inte har sett på väldigt länge. Inleddes i samband med utbudsstörningar då pandemin bröt ut och sen har det förstärkts då Rysslands krig mot Ukraina tog vid. Vi kan se här i år att Kina har gått väldigt knackigt till följd av en väldigt svag utveckling i fastighetssektorn. Amerikansk ekonomi har överraskat positivt. Framförallt arbetsmarknaden i USA har varit väldigt stark. Och hållit emot de här väldigt kraftiga ränteuppgångarna vi har sett. För Europas del påminner bilden lite mer om det vi ser här hemma. En ganska svag utveckling framförallt för hushållen. Och sen har vi då dessutom fått ytterligare en faktor att hålla ögonen på. Och det är Hamas attack på Israel och det krig som nu råder där nere. Och ekonomisk synvinkel så är det naturligtvis risken för råvarupriser, oljepriser och så vidare som kan tänka sticka iväg om det här skulle sprida sig. Och det har vi sett förr, har ställt till det mycket för världsekonomin. Men den stora bilden är att vi har en relativt svag tillväxt i världsekonomin och svag världshandel som påverkar svensk ekonomi. Inflationen då som är boven i dramat är tydligt på väg ner. Det här är en bild som visar till vänster då den vanliga inflationen som man brukar prata om. Och den börjar närma sig det mål som centralbankerna har. Till höger så ser vi den så kallade kärninflationen som är det som fortfarande spökar. Det vill säga man tar bort den tydliga kraftiga nedgången i energipriser och för vissa ekonomier även livsmedelspriser. Så är det stora delar av ekonomin där priserna fortfarande stiger allt för mycket. Och det gör att centralbankerna signalerar att man kommer hålla räntan hög under lång tid framöver. Det här gör ju framförallt då att industrin ser betydligt mer pessimistiskt på utvecklingen. Det här är ett inköpschefsindex där man frågar inköpscheferna i tillverkningsindustrin hur de ser på planerna framöver och läget just nu. Och så väger man ihop det där och när index då antar värden över 50 så är det tillväxt och under 50 så är det avtagande aktivitet i företagen. Och som ni ser så har vi legat under 50 nu en bra tid och det är det här som sätter sitt avtryck då i en svag ekonomisk utveckling. Tittar vi lite närmare på Sverige så kan vi konstatera att vi hade en relativt god utveckling 2022 då ekonomin växte med 2,9% som vi ser längst ner i den vänstra tabellen. Första halvåret i år har
ekonomin krympt med 0,2%. Och vår prognos för helåret är att ekonomin krymper med nästan 1%. Det som sker under nästa år är att vi ser en viss ökning igen till följd av att svenska hushåll kommer börja konsumera. Och det har att göra med att inkomsterna utvecklas positivt. Dels till följd av att inflationen kommer ner och dels också till att vi räknar med att Riksbanken kommer börja sänka räntan under året. Trots det så är ju hushållen då rekordpessimistiska. Det här är ett mått på hushållens tillförsikt, tilltro till ekonomin. Och i den vänstra grafen så är det den totala sammanvägda bilden. Och då kan vi se att de här nedtryckta nivåerna har vi inte sett någon gång tidigare. Vi kan ju jämföra med hur det såg ut vid finanskrisen 2008-2009. Och i den högra grafen så har vi delat upp det här då på hur man hushållen ser på svensk ekonomi respektive på sin egen ekonomi. Och dessvärre är det så att det är omdömet om den egna ekonomin som är mest pessimistisk, och det är också den del som hushållen historiskt sett har varit bäst på att förutse. Så att de här höga prisuppgångarna brett och även de ränteuppgångar som nu drabbar många hushåll som har bolån påverkar naturligtvis utvecklingen. Utsikterna framöver då är att även inflationen här i Sverige kommer komma ner. Siffrorna är på väg ner betydligt, och här kan man säga att den kärninflationen som jag pekat på internationellt åskådliggörs av den här gröna kurvan som heter KPIF exklusive energi. Och att den kommer ner nu betyder ju att även utan de sänkta energipriser vi ser jämfört med ett år tillbaka så backar nu prisutvecklingen. Vi har inte sett några lägre priser, men prisutvecklingen är tydligt på väg ner. Svaret som vi har sett då även i Sverige är en väldigt snabb åtstramning av penningpolitiken från Riksbankens sida. Och den som är riktigt skarpögd kan se här att den här bilden är från vår prognos i oktober, och att vi då räknade med ytterligare en höjning här från 4% till 4,25. Den höjningen slapp vi nu förra veckan, vilket var ett första positivt steg. Vi har sen i vår prognos lagt in sänkningar av räntan från Riksbankens sida redan under nästa år, från någon gång mitten på året. Och det här har att göra med att vi anser att Riksbanken förmodligen har tagit i lite för hårt redan och att det inte har hunnit verka igenom svensk ekonomi än. Men det ligger till grund för våran prognos ändå, att vi ser en tydlig räntenedgång under det kommande året. Och det betyder ju mycket för inte minst efterfrågan på bostäder så småningom. Tittar vi närmare på byggandets utveckling så kan vi konstatera att våran bransch har ju drabbats av en kostnadsutveckling som varit ännu mer allvarlig än ekonomin i stort. Ökningstal på 15-16% i byggkostnadsindex. Det är den högsta kostnadsökningen som vi har sett sedan OPEC-krisen i början på 70-talet. Eller man kan också backa till Koreakriget på 50-talet om man vill. Men det är för att belysa att det är en extremt tuff utveckling som vi har mött. Och tillsammans med den väldigt svaga efterfrågan då på nya bostäder från hushållen så har vi fått den här utvecklingen när det gäller byggandet av nya bostäder. Det här är då bygglov och påbörjade bostäder för småhus respektive flerbostadshus. Och nedgången är den kraftigaste som vi har sett sedan 90-talet. Mycket av bostadsbyggandet handlar ju om möjligheten att finansiera nya investeringar. Och det kan åskådliggöras genom att dela upp utvecklingen för flerbostadshus på de olika upplåtelseformerna. Hyresrätter respektive bostadsrätter. Och då kan vi se att under en lång period i den vänstra grafen här så började vi bygga lika mycket hyresrätter som bostadsrätter varje år. Det här mönstret bröts då tydligt 2018. Och syns kanske tydligare i den högra grafen då när vi har de här linjerna som åskådliggör utvecklingen. Och det som sker då är att det sista steget i den här väldigt kraftiga åtstramningen av kreditgivning till hushållen sätts i verket. Det vill säga det skärpta amorteringskravet träder i kraft, och då störtdyker efterfrågan på nya bostadsrätter. Efterfrågan styrs om till hyresrätter, och vi får samtidigt ett investeringsstöd för hyresrätter, och det gör att nivån på
byggandet av just hyresrätter kan hållas uppe. Nu drabbas ju då hela marknaden av framförallt den här kraftiga ränteuppgången, och då ser vi att efterfrågan på bostadsrätter faller och ekonomin går inte att få ihop när man ska räkna på att investera i nya hyresrätter. Så båda delarna faller kraftigt just nu. Sammantaget får vi då en prognos som pekar på att från toppåret 2021, då vi började bygga nästan 68 000 bostäder, så började det vika under andra halvåret i fjol. Vi landade på 56 000, men i år så är vi nere på 24 000 enligt våra prognos. Och det fortsätter ner ytterligare något under nästa år. Det här är naturligtvis en väldigt osäker prognos i så mått att det kan ju bli både lite bättre, men också dessvärre något sämre. Grunden för den här prognosen är att Riksbanken kommer börja sänka räntan. Så det avgör väldigt mycket av utvecklingen framöver. De utvecklingstal eller de antal påbörjade bostäder vi har sett ger redan då avtryck i investeringsutvecklingen. Och nybyggnadsinvesteringarna faller just nu som en sten och fortsätter ner nästa år. Och vi är nere på nivåer som vi inte har sett sedan sekelskiftet. Och vi får heller inte något riktigt stöd av ombyggnadsinvesteringar som annars kan vara en del som vi skulle kunna växla över till. Och det har att göra med att privatsidan inte efterfrågar ombyggnadsinvesteringar i samma omfattning till följd av att vi har höga materialpriser fortsatt. Så att det ser mycket dystert ut på bostadssidan. Andra delar av branschen däremot har gått väldigt bra under innevarande år. Byggloven för privata och offentliga lokaler är det här en bild på. Och som vi ser så är det en relativt god nivå, även om vi nu ser en svag avmattning under de sista kvartalen. Trots det då så har vi ju en investeringsvolym som stiger tydligt. Och den här tabellen visar då framförallt den högra kolumnen, så ser man då utvecklingen under första halvåret i år. Där inte minst industrins bygginvesteringar stiger kraftigt, upp 60% lite drygt. Och det här gör då att privat sektor ökar sina investeringar även på helåret i år. På den offentliga sidan så ökar både staten och kommun och region sina bygginvesteringar. Och där brukar jag säga att det är framförallt fort och fängelser vi bygger. Staten är mycket satsningar inom försvaret. Man bygger fortifikation. Och inom kommunsektorn så är det mycket rättsväsendet. Nya fängelser, men även domstolsbyggnader och så vidare. Så det är naturligtvis tråkiga anledningar som ligger bakom, men bygginvesteringsmässigt är det positivt. Vi får då en ganska tudelad bild här. Vi har haft lite svag utveckling för offentliga investeringar de senaste åren. Men de rycker nu upp sig under prognosperioden. Medan de privata investeringarna fortsätter uppåt och drivs ju väldigt mycket av de nya industrisatsningarna, inte minst i norra Sverige. På anläggningssidan, faktiskt positiva siffror även där första halvåret i år. Både på den offentliga och den privata sidan. Offentliga investeringar växer både när det gäller vägar och järnvägar här i år. Där vet vi att vi har en svagare utveckling framöver om vi tittar på de anslag som ges i budgeten och vad Trafikverket räknar med framöver. På den privata sidan så drivs mycket av energiinvesteringar, det vill säga kraftvärmeverk, utbyggnad av vindkraft, transmissionsnät och så vidare. Och det räknar vi med fortsätter under prognosperioden. Det syns ju väldigt tydligt i den här bilden där offentliga investeringar går en ganska hackig utveckling till mötes framåt, medan de privata verkligen lyfter bygginvesteringarna under de här två åren. Sammanvägt så får vi då en utveckling på sista raden här längst ner. En nedgång av bygginvesteringarna på nästan 10% i år och ytterligare 5% ner nästa år. Och det förklaras ju då helt och hållet av vad som sker på bostadssidan. Som ju minskar, framförallt nybyggnadsinvesteringarna då i bostäder minskar med nästan 40% om året i vår prognos. Tänkte avsluta med något ord ändå om arbetsmarknaden för vår sektor.
En liten brasklapp där är att det är rätt svajig statistik just nu. Vi har lite olika tendenser i olika källor från SCB. Men om vi tittar på det offentliga, officiella måttet då på sysselsättning, nämligen AKU, så kan vi se att sysselsättningen redan har börjat vika tydligt, och vi räknar med nedgång totalt sett över de här åren på 5%. Till det här ska ju läggas då den utveckling vi kan se vad det gäller utländsk arbetskraft, som vi vet minskar vid det här laget. Men vi har inga siffror att belägga det med, eftersom vi inte har någon faktisk statistik. Men på sikt så är det här den stora utmaningen för branschen just nu. Att försöka att inte bli av med så mycket kompetens som vi tappade i under 90-talskrisen, då vi blev av med en generation byggnadsarbetare. Och vi vet att det blev väldigt kostsamt när det sen vände upp, och det vet vi att det kommer göra. Frågan är då hur vi ska göra för att undvika det, och då kommer vi osökt in på eventuella åtgärder från politiken. Och därmed tänkte jag lämna över ordet till Anna Broman och Tanja Rasmusson, som får ta över och berätta mer om vad vi kan hoppas på från den sidan. Tack så mycket, Fredrik. Som sagt, det är ju inte så roligt att lyssna på, men samtidigt så är det väldigt tryggt att kunna bottna i en faktagrund när vi ser framåt och ser vad vi ska ta oss för som organisation, för er skull, våra medlemmar. Jag heter Tanja Rasmusson, jag är näringspolitisk chef på Byggföretagen och ansvarar för våra kontakter med de beslutsfattare som har att fatta beslut kring regelverk som påverkar er i er affärsvardag varje dag. Och i mitt arbete så har jag hjälp av fantastiska experter som Fredrik Isaksson, men också Anna Broman, näringspolitisk expert med specialistkompetens inom just bostadsfrågor. För att vår bransch ska kunna lyfta, för att svensk ekonomi ska kunna lyfta, så måste ju det börja byggas fler bostäder. Hur kan vi få politikerna att förstå det här, och vad ska vi prioritera för reformförslagarna? Ja, men jag skulle vilja börja med att säga att den här inledningen Fredrik gjorde, och att vi har en prognos, att vi gör analyser och kan bottna i vad det är som pågår här och nu, är helt avgörande för att vi med trovärdighet ska kunna förklara för politiken varför vi befinner oss där vi gör och vad som skulle behöva ske. Och jag kan säga att vi pratar ju med alla partier. Vi har möten på egentligen alla nivåer, och det vi fokuserar på är att ta fram kunskapsunderlag och faktabaserade analyser som kan hjälpa politiken att prioritera för att kunna agera så bra som möjligt i det här läget. Så att trovärdighet är ju verkligen ett ord som kännetecknar det vi vill gå in med här. Och vi jobbar också gemensamt med andra organisationer som delar problembild, som ser de här utmaningarna, och för att få mer tryck i budskapen. Och jag kan säga det att Kattis, Tanja eller jag tror jag har träffat några regeringsföreträdare i princip varje vecka under hela hösten. Så att politiken är mycket väl medveten om den dystra situationen. Vi har haft bilaterala möten, vi har haft runda bordssamtal, vi har haft paneler, seminarier. Och det är tydligt att politiken ändå har fångat vad det är för reformer vi vill se. Sen ska jag också säga att vi inte bara arbetar mot riksdag och regering, utan också självklart mot kommuner. För väldigt stor del av ansvaret för bostadspolitiken landar även där. Det vi har gjort nu nyligen är att vi har tagit fram en rapport just för att hjälpa till med den här prioriteringen av reformförslag. Och egentligen, vi har analyserat 7 olika förslag, och vi kan konstatera att alla de här förslagen skulle innebära ett ökat bostadsbyggande i någon utsträckning. Men det varierar lite i vilken omfattning och när de tänkta reformerna skulle få effekt. Men när vi har valt ut de här reformförslagen så har vi gjort det utifrån att vi vet att, som Fredrik inledde med, det är inflationen
som behöver bekämpas. Mm. Det har regeringen också satt upp som sin högsta prioritet. Så utifrån det har vi tittat på vad finns det för åtgärder som skulle kunna genomföras utan att egentligen få så stor påverkan på inflationen och inte heller gröpa ur statsbudgeten. Mm. Just för att vi vill att de här reformerna ska kunna komma på plats snabbt, och då är det någonstans en förutsättning. Och det vi ser är att amorteringskraven fortsatt är den reform som får störst effekt. Redan när de infördes så kunde vi konstatera att när det skärpta amorteringskravet kom så minskade bostadsbyggandet med nästan 8000 bostäder. Och när vi nu tittar framåt, vad skulle det innebära med 1% lägre amortering? För att man skruvar lite på befintligt regelverk så skulle det få ganska stora effekter. Redan 2026 så skulle det innebära ett marknadsdjup, alltså vad hushållen kan efterfråga, på ungefär 25 000 bostadsrätter. Och då ska vi sätta det i relation till de siffror Fredrik visade om att vi bygger under 25 000 bostäder totalt i alla upplåtelseformer i år och nästa år. Så det här är en åtgärd med stor potential och det vill vi verkligen understryka. Det går också snabbt att genomföra, ska sägas. Den andra reformen som också visar sig ha väldigt stor potential i det här läget, som är kopplat till hyresrätten snarare än det ägda boendet, är friare hyressättning i nyproduktion. Och det här förslaget är redan utrett. SOU:n är klar, så att det bara skickar ut den på remiss för att kunna genomföra det här. Och det är inte heller inflationsdrivande, så det är också någonting vi vill understryka. Sen finns de här domarna kring presumtionshyror som kom under förra året. Och de innebär bara ett dråpslag för hela kalkylen för hyresrättsbyggande. Där sitter den utredning som arbetar med frågan. Den ska vara klar nu i vår. Jag sitter med som expert i den utredningen och vi driver på för att det ska kunna landa på ett bättre sätt igen. Ledtider är ytterligare ett sånt här förslag. Alltså att detaljplan och bygglov tar väldigt lång tid. Genomsnittet i Sverige ligger långt, långt över vad de allra bästa kommunerna gör. De klarar det här på under 3 år, medan de som tar längst tid på sig i genomsnitt ligger uppemot 6-7 år. Och det här visar att det finns en jättepotential. Och bara den kostnadsbesparing det skulle innebära att korta ledtiderna i genomsnitt med 2 år. Det skulle innebära på de här 2 åren ytterligare 6 000 bostäder, alltså 3 000 bostäder årligen. Så det är en kraftfull reform. Sen har vi med ytterligare några förslag. Höjt bolånetak, startlån har vi drivit länge. Ränteavdragsbegränsningar för företag som är extra drabbande nu när räntan stiger. Där skulle man kan inte ta bort dem, det är EU-reglerat. Men däremot så skulle man kunna införa ett infrastrukturundantag som bland annat Finland har gjort. Vi tittar också på bosparande. Det har varit en reform som vi har drivit länge. Det är inte någonting som får effekt på kort sikt, utan det är ju på lite längre sikt som den kan verka. Här har ju Tidöpartierna kommit överens om att undanta 300 000 på ISK och göra det skattefritt. Och det skulle ju vara ett sätt att hjälpa hushållen bygga upp kapital på ett annat sätt. Och sen utöver de här förslagen som vi har tagit fram i det här, så jobbar vi också långsiktigt för att byggandet ska kunna komma igång när konjunkturen vänder. Och då gäller det ju att det inte har kommit nya regelverk på plats som förhindrar bostadsbyggandet. Och då tänker jag på tillståndsprocesser. Jag tänker på råvarutillgång. För ett par år sedan så hade vi en cementkris och den krisen är inte över. Det finns ännu inget nytt långt tillstånd för att bryta kalk på Gotland. Och vi följer också noga vad som händer i EU, för där dyker det också upp nya förslag som riskerar att hämma möjligheterna till tätortsutveckling, till byggande överhuvudtaget. Och de frågorna jobbar vi proaktivt med hela tiden. Men sen ska jag också säga att
kommunernas roll i det här är otroligt viktigt. För det den här evidensrapporten också visar, det är att om inte kommunerna hänger med och inser att markpris, det ska vara marknadspris även när priserna går ner, så kommer inte de andra åtgärderna få lika stor effekt. För kalkylen kommer ändå inte ha, gå ihop givet den extrema materialprisutveckling som Fredrik visade tidigare. Och vi uppmanar också kommuner att ta inspiration av de kommuner som arbetar bäst med att hålla ner ledtider. Det är de kommuner som jobbar systematiskt med att mäta, förbättra arbetet med både detaljplaner och bygglov. Men som också klarar av att vara en så attraktiv arbetsgivare att man kan behålla personal så att man får seniorkompetens. Det är otroligt stor skillnad. I det här läget så ser vi också att det kommer ut en massa detaljplaner nu som inte är byggbara, helt enkelt för att man har börjat arbeta med dem för 5-10 år sedan när tiden har varit goda, pengar har varit gratis. Och man har lagt in så mycket höga ambitioner i de här planerna att de i det här läget inte längre är genomförbara. Och där ser ju vi att man behöver, givet att vi har de här långa processerna, alltid utgå ifrån att vi är i lågkonjunktur för att vi inte ska få de här stora svängningarna i byggandet. Sen vill vi också, vi såg ju att det fortsatt sker en hel del även offentligt lokalbyggande. Vi vet också att det finns ett jättestort underhållsbehov både inom VA-nät, inom befintlig bebyggelse. Och vi vill verkligen uppmana kommunerna att göra de investeringarna i det här läget. För vi vill kunna behålla så mycket personal som det någonsin går i vår sektor, för annars kommer vi få oerhört svårt att komma igång igen när konjunkturen vänder. Och då får vi en helt annan, betydligt tuffare situation. Så här gäller att alla som kan dra igång någonting faktiskt gör det också. Och använd den här nedgången för att jobba ner planköerna, för att stärka handläggarkompetensen så att vi kan komma ut i ett bättre läge på andra sidan. En fråga som kommer upp väldigt ofta, både inom organisationen men också utifrån, från media, är: ska inte vi värna om det gamla, eller återinföra det gamla investeringsstödet i ett sånt här läge? Och det är ju vi inte särskilt förtjusta i som organisation. Anna, varför har vi valt att inte gå den vägen? Men, investeringsstödet, som alla vet, har införts, tagits bort, införts igen. Vi vet också att den här regeringen inte är särskilt benägen att, för man har varit med och tagit bort investeringsstödet så många gånger, så vi tror inte att det här är den mest framkomliga vägen. Och vi vet också att väldigt många, kanske hälften av de bostäder som har byggts med stöd, de hade byggts ändå. Ja. Så att vi behöver fokusera på de här reformerna som inte driver inflation, som inte kostar några pengar i statsbudgeten och som går väldigt snabbt att genomföra. Och som dessutom är hållbara över tid. Precis så är det. Och det du är inne på, Anna, det handlar ju väldigt mycket om dialog. Och jag tänker att många av er medlemsföretag där ute också känner att det behövs en dialog. Dels med, för er som är underentreprenörer, med de som är era byggherrar, men också med oss som organisation och med kommuner. Och det här är ju någonting som vi försöker verka för på alla nivåer. Vi för dialog med de aktörer som är med och påverkar hur planprocesserna ser ut eller när man kan få betalt inom ramen för sina projekt. Därför att vi sitter alla i samma båt. Hela Sverige, alla delar av samhället och ekonomin är drabbade av lågkonjunkturen. Och därför är det extra viktigt att vi finns här som organisation och hjälper till att föra den här dialogen. Den politiska dialogen är också otroligt viktig, som du var inne på. När du träffar politiker, för det gör du ju också väldigt, väldigt ofta, känner du att det finns ett momentum hos beslutsfattarna nu att förstå våra frågor på ett annat sätt? Ja, men det gör det. Och
Det är uttjatat, men det här citatet, man ska aldrig försitta en bra kris, gäller ju verkligen. För vi ser väldigt tydligt att både bostadsministern men också finansministern ser ju de reella konsekvenserna av att bostadsbyggandet bromsar så här kraftigt nu. Och det skapar ett momentum för att driva igenom reformer, och då gäller det ju för oss att säkerställa att politiker och beslutsfattare har det kunskapsunderlag som behövs för att faktiskt våga gå vidare med olika åtgärder som skulle göra skillnad. Jag uppfattar samma, därför att vi ser nu att politiken har en helt annan förståelse för bygg- och anläggningssektorns betydelse för samhällsbygget men också för den totala ekonomin. Men det har ju också kommit in andra delar som gör att man ser att om vi inte fungerar, då kommer Sverige inte att fungera när det gäller klimatomställningen. Men inte heller i den civila beredskapen när Sverige ska stå rustat att hantera både naturkatastrofer eller ett höjt osäkerhetsläge i omvärlden eller i värsta fall i ett krig. Och det är ju det du har varit inne på här, Anna, att det finns en hel del som vi kan göra för er i lågkonjunkturen här och nu. Genom rådgivning till enskilda medlemsföretag i de frågor som drabbar er precis nu i den akuta krisen många befinner sig i. I ett längre perspektiv, hur vi ska skapa möjligheter för våra medlemmar men också andra företag i sektorn att på lång sikt hålla en hög och jämn byggtakt och bidra till samhällsbyggandet. Men också att faktiskt kunna göra schyssta, goda affärer. Sen har det tillkommit att utan oss så kommer det inte att bli någon klimatomställning. Har inte vi tillgång till råvaror och råmaterial så kommer vi inte att kunna bygga det Fredrik var inne på, fort och fängelser. Vi kommer inte att kunna bygga kärnkraftverk, vi kommer inte att kunna bygga vindsnurror. Så att om inte vår bransch fungerar så kommer heller inte Sveriges totala ambition att delta i den globala klimatomställningen att fungera. Det kommer heller inte att gå att rusta Sverige för konflikt som drabbar oss på grund av aktörer i andra delar av världen som gör att läget är mer osäkert. Kattis och jag är involverade i dialog med regeringskansliet kring hur vår sektor ska kunna bidra till att rusta Sverige. Allting ifrån att stärka upp vägar och broar eller, om det värsta skulle hända, återuppbygga hus eller anläggningar som har raserats. Men också att kunna vara beredda på de störningar som kan ske i leveranskedjor och liknande om kriget i Ukraina skulle komma närmare oss. Det här är en kavalkad av olika kriser som drabbar oss och vår bransch samtidigt. Vår roll som organisation är att finnas här som ett stöd för er och vara lite av det där ljuset i mörkret som Kattis inledde med. Vi gör det vi kan utifrån våra olika expertroller. Vi är otroligt tacksamma för den dialog vi har med många av er. Ni hör av er, ni skickar mejl eller ringer och ni pratar med bransch- och föreningsansvariga. För vi i vårt arbete, när vi jobbar med att ta fram bra förslag och att föra dem vidare till politiken, vi är helt beroende av att veta hur er verklighet ser ut och vad ni behöver av oss. Så det skulle jag verkligen vilja uppmana er att fortsätta med. Vi finns alltid här för er. Ni kan ta kontakt med er närmaste, er bransch- och föreningsansvarig. Ni är varmt välkomna att kontakta mig eller Anna eller Fredrik Isaksson som ni har lyssnat på kring ekonomiska frågor. Och vi kommer att göra vårt allra bästa att hjälpa er. För endera dagen kommer den här ekonomin att vända. Det kommer att bli ljusare tider. Och om vi tillsammans försöker stötta varandra och överbrygga den här ganska mörka perioden så kommer det att bli det kommer att komma bättre tider. Då ska vi stå rustade. Och då finns vi här som organisation tillsammans för er. Och med det skulle jag vilja runda av. Önska er en glad Lucia trots allt. Och hoppas att vi alla får en vacker och fridsam, vilsam ska jag säga, jul. Och passa på att vila lite. För det kommer att behövas. Och så ses vi igen på det nya året. Tack för nu!